Hej allesammans och välkomna till den stora Lush-kalendervideon! Alltså det här är en av de finaste kalendrarna jag har sett i hela mitt liv! Alltså Lush dödar! Jag har redan öppnat den lilla 12-dagars adventskalendern ifrån Lush och de har skickat hem även den här till mig och jag är så taggad, jag har inte så mycket som öppnat den. Åh! Här är en liten fusklapp med vad som är på och alltså den luktar så gott, men alltså den här är så himla fin. Det är en jättefin ask och jag har sparat förra årets adventskalender från Lush som jag köpte förra året. I år har jag som sagt fått den här utav Lush och alltså den är så fin, jag har använt den så mycket. Och den här är också som förra året i två lager, så man helt enkelt drar upp den här. Men vi ska börja från början. Jag älskar Lush, jag tycker det är jättemycket kul. De här är inte billiga, men jag tycker att värdet är riktigt bra för en sån här typ av kalender. Så gillar du att bada och kroppsvård och så, så kommer du säkert att tycka om den här. Så låt oss börja öppna den. För det första så, den luktar så vansinnigt gott. Lush har en app. Om ni tittade på den lilla Lush adventskalendern, den här videon kommer bli jättelång om jag gör på samma sätt som jag gjorde i Lush lilla kalender. Men det finns en app som heter Lush och den kan man scanna produkterna för att veta exakt vad det är när ni öppnar den här själva. Men jag har skaffat mig en liten fusklapp för att kunna berätta exakt vad det är framför mig. Så låt oss nu, låt oss börja med lucka nummer ett i Lush adventskalender 2021. 12 dagar finns redan på min kanal. I den första så är det en björn. Kolla, det är en björn. Åh, det luktar så gott. Nu ska vi se här nu då. Det här är en Sleepy Bear Bath Bomb. Och som sagt, Lush har ju mycket, mycket fler saker än bara badbomber. Och jag har ju tyvärr inget badkar längre. Så jag kan ju inte bada, men jag älskar ändå att bada. Så jag brukar spara några stycken, men min vän Angelica ska få de flesta av badbomberna. Eller min systerdotter Moa, hon älskar ju att bada. Men de här tycker jag är lite för dyra för henne. Hon slänger i dem i badkaret, tittar på dem och sen så går hon och gör något annat en stund. Så, you know, Sleepy Bear luktar jättegott, börjar vi med. Sen är det lucka nummer två, där är det, den här fick vi även i den small advent calendar. Och den ska sitta så här. Den här lilla skylten verkar ha gått av även på den här, det gjorde den i den lilla också. Jag tror bara inte att den hade behövt bli lite mer skyddad. Nu ska vi se här, jag ska försöka, det här är The North Pole Bubble Bar. Så att den här är lite annorlunda mot en bath bomb. Supergullig dock. Den ställer vi försiktigt här. Man blir dock väldigt skimriga av de här. Sedan är det en stor lucka som är lucka nummer tre. Oh, it's huge! Är det här cinnamon rollen? Jag sa samma sak i lucka 12 dagars. Det här måste vara en större. Det här är cinnamon roll bubble bar och den är enorm. Alltså den är så stor och jag gillar inte alls den här lukten. Gillar inte alls den här, men jag tror att den är säkert jättepopulär. Men so nice, a bubble bar har vi alltså i lucka nummer tre. I lucka nummer fyra här borta, vad har vi då här borta? Här är en shower gel, kom igen. Merry Christmas shower gel. Christmas bottled, the festive delight is sure to be right up your street. Vad doftar du? Åh, det glittrar i den här. Oh my god, det är glitter i botten. Men vad luktar du? Det står bara. Vad luktar du då? Jag vill ju veta. Det står inte. Det står. Den heter bara Merry Christmas. Jag kan inte avgöra. Det luktar typ lite körsbär. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag kan inte svara på vad den luktar, men den är glitter så den vinner. Den luktar gott! Jättegott! Men lite svårt att avgöra bara. Oh, en till jättestor! Det här är väl också en bubble bar då. Kolla vad fin den här ska min syster Lotta få. Hon skulle ju dö för den här. Nu ska vi se exakt vad den här heter då. Ska vi se här. Sleepy bubble bar. Är det här Sleepy? Ja, det är klart att den är ett mål. Jag har haft Sleepy tvål och kräm och allt möjligt. Så jag tycker mig att vi är om. Men den här tycker inte jag doftar riktigt som Sleepy. Men jag är ganska täppt i näsan idag av mina allergier. Så I'm not really sure. Men den ser ju så fin ut och jättehärlig. Sleepy är ju en sån här lugnande, ni vet. Jag brukar prata lite negativt om den typen av doft. Vissa lavendel och tung och så. Men den här är inte alls tung. Den är ganska fräsch för att vara en sån här sövande doft. Okej.
lucka nummer 6. Där har vi en björn. Han är kladdig. Är han en tvål då? Eller en sån här massage kanske? Nu ska vi se. Polar Bear Soap är det här. Åh, han luktar typ... vad heter det? Du vet en sån här, det är en kaka. Åh, jag vet inte vad jag ska säga. Det luktar som mat i alla fall. En liten tvål med en björn. Han är jättegullig. Wow. Alltså jag älskar hela grejen med att det inte är någon förpackning. Men jag blir också så här... Var ska jag förvara det? Var ska jag lägga ner det någonstans? 7 har jag här. Där har vi. Nej men gud. Du är jättegullig. Alltså gud. Allting luktar så himla gott. Jag får smygkika på min sån här hela tiden. Så att jag säger rätt. Det här ser ut som att det skulle kunna vara. The Christmas Penguin Bubble Bar. Hur är du en pingvin? Åh, vad fan. Han är gullig. Åh, luktar jättegott verkligen. Men vad luktar du? Jag är så dålig på att ens gissa. Den här luktar mycket, mycket fräschare. Typ pepparmint, fast inte så starkt. Oh, jag kommer bli helt så här sniffgalen, precis som alla de här videorna. Lucka nummer 8. Yes, något som är glittrigt. Åh, Moagräs kommer älska mig. Oh my god! Kolla badbomben! Den här heter Hey Hollywood Bathbomb, alltså glitter. Jag älskar de här som blir glittriga. Den här luktar så jävla gott. Den här luktar peppermint, alltså cane. Candy cane, cane. Ni förstår vad jag menar, polkagris heter det för fan på svenska. Det luktar helt fantastiskt jävla gott. Den här ska jag nog lägga förresten i Margareta-högen. Med andra ord, jag ska spara den till någon gång när jag har tillgång till badkar. Alltså älskar ju som sagt att bada. Åh, I love it. Very exciting. Jag tycker att det har varit en väldigt rolig mix hittills, men det är fullt på mitt bord redan, så jag vet inte riktigt hur det här ska gå till. 9 menar jag. I lucka nummer 9 så är det en Lime Bounty Body Butter. Jag har gått igenom en sån här, jag pratade om den här i 12:an också. Den här är jättehärlig och fräsch. Älskar den. Och den är väldigt, väldigt återfuktande, men det är mer som en gel moisturizer, så den är inte jättefet liksom. Utan sjunker in fint, eller fort. Fin konsistens, luktar jättegott, väldigt mycket lime. Alltså den här fräschheten som lime har, har verkligen Lime Bounty. Det var lucka nummer 9. Här var 10. Här har vi något gult. Här är väl också, Cinders Bath Bomb. Jag gillar inte den här heller. Den här luktar så kryddigt, både den här cinnamon och den här luktar så himla kryddigt, jag vet inte. Det är inte riktigt min grej, men ni vet ju det, jag gillar ju så här sött och sliskigt och så. Men jag vet inte riktigt vad det luktar, men den var fin, en liten badabomb. Lucka nummer 11. Vi är snart halvvägs. Oj, här är någonting. Åh, det är Golden Pear eller? Ja, det här är en tvål och det är Golden Pear. Och jag älskar i år, för det första blir man så glittrig av den. Jag älskar att de har faktiskt gjort det som ett päron i år. Det här är en av mina favoritdofter från Lush. Det är en väldigt, väldigt söt och fruktig doft. I love it. Och den är så gullig. Jag tar på ett litet tvålfat. Love that for us. Jag skulle ha gjort mycket mer plats framför mig. Det kunde jag ju gett mig fan på. 12. 12:an är då halvvägs market. För att jag tror bara att det är 24 och inte 25 luckor i den här. Kanske 25 förresten. Oavsett så har vi en till badbomb. Och vad kan då du vara? Du kan vara en Twilight Bath Bomb. Luktar också jättegott. Luktar inte typiskt rosa. Utan mer... Den här hade varit grön om jag hade valt färgen på den. Men den luktar jätte, jättegott. De här är så stora alltså. Shit vad de här badbomberna är stora. That's really fun. 13 då, det sista på det här laget. You're so cute, what are you? You look so weird. Åh! Okej, vad är du? Chris Mouse Bubble Bar. Okej, sweet candy scented bubble bar that will leave you squeaky clean. Okej, den här lämnar aldrig ifrån mig. Aldrig! Alltså, you cannot force me. Den här luktar så gott. Den här skulle jag kunna tänka mig ha på badrummet och bara lukta gott. Jag önskar att den här fanns min näsa kliar nu av allt, alla dofter. Den här luktar magiskt i alla fall. Luktar precis som min avokado co-wash. Okej, då tar vi bort lager nummer, vad ska jag sätta mitt lager? Jag slänger bara bort den här. Lager nummer 1. Och här är då, 14 är jättestor. Så ser lagret ut så här.
Okej. Lager nummer, gud vad var vi på? Det är 14 nu, det är den stora i mitten. Okej, what? Ah! Okej, för det första då, det är två saker i den här. För det första så är det en kork tillbringare som man kan lägga den i, which I love. Och sen är det, jag tror det är shampoo bar. Ja, nu shampoo bar står det bara. Luktar också kryddigt. Så man lägger den här i, kolla. Eller? Eller gör man inte det? Är jag dum nu? Den får inte plats där i. Den kanske måste smälta lite först. Ah, det är nog kanterna kanske. Okej. Okej, med lite våld så gick den i. Det var liksom att den var dåligt beskuren liksom. Hur smidigt som helst med kork ju. Förvaringen. Love that. Min syster älskar shampoo bars. Så jag ska kanske ge den till henne. Men det står nu. Ja, den luktar fan gott ändå alltså. Det stod ändå new shampoo bar. Så kanske är det ny. Då kanske jag måste testa den ändå. 15. Jag älskar att testa nya saker som märken släpper. Det här är Sleepy Body Lotion. Den här har jag då haft innan. Och det är lavendel och någonting mer tror jag. Den luktar inte alls som badbomben. De är väldigt annorlunda. Men samma typ av produkt. Det här är body lotionen. Även den här är inte superfet. Men sjunker in fint. Lätt att använda. Mycket doft. Väldigt mycket doft. Nu ska vi se här. Jag ställer dem här så att jag kan plocka med dem. 16. Oh, bad bomb. En blue. Blue! Oh, blue! Thunder snow. Mm. Det luktar så gott. Varför kan de inte beskriva för mig exakt vad de heter? Eller liksom vad de ska dofta? When your world is feeling stormy, chill out with a peppermint and coca bomb. Det är verkligen så. Den här luktar som en söt after eight. Fantastiskt. Det kanske är den här. Jag kan bara spara en eller två badbomber till mig själv. För så ofta badar jag inte. Och den var högt på listan. Två stycken ska jag spara. Någon får min systerdotter. Resten får han hjälpa. Okej. 17. Tvål. Åh. Klibbig tvål. Undrar om det har varit lite varmt här kanske. Åh, den är så slimy. Den här fick vi också i. Åh. Den här luktar så jävla gott. Den här luktar också som avokado co-washen typ. Alltså i samma typ. Den heter i alla fall Baked Alaska. Om jag inte missminner mig. Åh, den är lite klibbig dock. Så jag vet inte. Jag vet inte riktigt. Om den har smält lite här i kanske. Men jag ställer ner den så att jag inte blir så. Men den luktar väldigt fräscht. Citrus fast inte som en. Jag vet inte hur jag ska förklara. Det är som en väldigt söt citrus. Men ändå lite stickig i näsan om ni förstår. I really like it. 18 har vi dörr i dörr. Oh. Där har vi Jolly Shower Gel. Oh, you smell not so good. Holy Jolly Hot Shower with warming cinnamon, cloves and a dash of orange juice. Jag älskar citrus men inte apelsin. Jag tror att den här kanske också var i 12 dagars. Jag tror också att den här har varit öppen för den är kladdig hela vägen. Eller om den där tvålen har spilt över lite. För att hela den compartmenten var väldigt, väldigt kladdig. Och det blir ju lite så. Jag har ingenting emot det. Jag gillar att det mesta är förpackningsfritt liksom. Så det är inte så. Men den är liksom lite kladdig den här också. Men jag har jättesvårt för just apelsin. Jag älskar citrus, du vet. Citron, lime och så. Grapefruit, jag hatar inte orange. Eller jag hatar inte apelsin. Men det är inte en favorit hos mig. I don't love that for us. Men jag vet också att det är otroligt populär. Jag kan också säga att det är 25 luckor i den här. I lucka nummer 19 så är det en badbomb. Och den här. Den här hade jag och Fredrik har ju varit borta några dagar. Whatever reason så vi ska inte deppa ihop. Och då hade vi den här med oss. Nu fick vi tyvärr inte chansen att bada. Men den här älskar Fredrik också. Den här är dock, det här är väl också en apelsin. Men det här är på ett annat sätt liksom. Fredrik älskar den här och ju mer jag doftar på den här så luktar den jättegott. Så det var kul. Så den valde Fredrik att spara från förra kalendern faktiskt. Super nice. Vi ska se här då. Lucka nummer 20 är också en större lucka. Och det är Kinen. Peppermint. I love peppermint. Speciellt i fotkrämer, bad, dusch. Fredrik håller också med. Det här är en bubble bar om jag inte missminner mig. Inte en badbomb utan man kan använda den flera gånger. Inte bara en enda gång. Super nice. Man lägger i den och sen så. Eller håller den under vattnet kanske. Och sen lägger man den på tork liksom.
Vi har några stycken kvar, inga läppskrubbar hittills. Det finns i och för sig några luckor kvar. Men ja, i lucka nummer 21 så har vi Dream Cream Hand och Body Lotion. Jag tror inte jag testat den här. Jag känner inte igen den här överhuvudtaget. Är den här nice? Är den lite fetare eller? Kan någon som vet säga det? För att jag har nog inte testat, eller jag har inte testat den här. Men jag gillar. Den hade kamomill och lavender. Men den doftade inte speciellt mycket. Nej, alltså lite grann, kanske lite så här örtigt, men inte speciellt mycket. Den här skulle jag kunna tänka mig att spara om ni berättar för mig om den är väldigt fet eller inte. Jag slängde ner dem på marken igen, det var ingenting viktigt. 22, babam, den är lila. Mm. Nej, det här är också Sleepy. Eller luktas, den här luktar som Sleepy. Jag hade ju fusklappen här på telefonen, jag ska bara ta upp den. Den här luktar som Sleepy, och det betyder inte att det är det. Vi ska se här, den lila. Jo, Sleepy Bath Bomb, vad rätt jag hade. Luktar jättegott, men inte superstarkt. I like that. Jag tror att många av er skulle gilla den också. 23, nu är det tre luckor kvar. I 23 så har vi Plum Puff Shower Gel. Kom igen nu då, älskar plommon. Åh, ja! Kolla vad lila den är, jag fick lite på fingret, jag råkade trycka upp lite. Den är så himla lila, vad ska jag torka av mig på det här då? Jag har lite papper här på marken, ska jag verkligen böja mig ner för att ta upp det tycker ni? Åh! Jag har ju gjort illa min rygg. Något så fruktansvärt om ni inte visste det. Som att mitt liv inte var negativt nog just nu. Den här luktade helt fantastiskt gott. Väldigt fräsch för att vara plommon. I love it. Den här kommer absolut att få ett hem i mitt badrum. Den där var 23 eller? Vi har 24 och 25 kvar då. I 24 så har vi en läppskrubb tror jag. Ja! Vi har Golden Pineapple Lip Scrub. Och den här fick vi ju då även i 12 luckors. Älskar läppskrubbarna ifrån Lush. Och i sista luckan, lucka nummer 25. Vi har en parfym! Ja! Och jag råkade ta upp innehållet. Det här är Keep It Fluffy ifrån The Perfume Library. Oj! Inte alls vad jag trodde det skulle vara. Okej, väldigt pudrig doft. Vi ska se ifall det står en beskrivning här på den här nu när jag vågar, när jag bara vågat öga på den så att jag inte spoilade hela. Vi ska se här nu då, vad det står om den här då. Keep It Fluffy Perfume, Sophisticated Vanilla Swirled with Rose. Jag älskar ju allting som har med vanilj att göra. Nu ska vi se här, jag sprutar. Den är väldigt pudrig, jag känner rosen nu när jag vet att den är där, men jag vet inte om jag tycker att jag känner någon vanilj. Och då älskar jag ändå vanilj, ja. Jo men nu när jag vet att vaniljen är här. Den luktar väldigt väldigt gott, ganska väldigt väldigt snällt av ros. Och den är inte så tung men väldigt pudrig, spännande. Den kommer jag definitivt ha kvar i min kollektion. Superkul med roliga och unika dofter tycker jag. Och det är Lush adventskalender. Väldigt bra mix, det här är väldigt mycket pengar för badbomber. Men om man älskar att bada eller ta liksom så, då kommer man älska den här. Jag tycker att det är en rolig mix. I fortsättningsvis, om Lush ska fortsätta göra flera kalendrar, istället för 12 dagars och 24 dagars hade jag gärna sett att de fortsätter med det här konceptet. Och en annan med typ ansiktsutvård och smink och så. De har ju ett så otroligt stort och brett utbud som de skulle kunna göra jätteroliga kalendrar med. Så det tycker jag skulle vara jätte jättekul om de kunde göra. I den här också så fick man en broschyr exakt vad som är med och hur man använder dem. Som till exempel shampoo baren, då står det, löddra upp i händerna, applicera sedan i blött hår, bla bla bla, du vet så. Och det är jättebra, för en del av Lush produkter kan vara lite så här, varför funkar det inte för mig? Men jag gillar den jättemycket, jag tycker att det var en jättefin kalender från Lush. Så tummen upp! Jättekul kalender, hoppas att ni gillade den också. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!